Ja, jag tycker att Teimor har dragit ihop allihopa bra och liksom. Ja, det är Teimors idé, det hela projektet. Men jag tycker det ska bli jättekul. Jag känner det roligt. Det här håller jag på med min modell som jag ska försöka göra i frigolit och med mosaik och så. Nu ska jag testa lite färger, lite olika och se. Så vi har bestämt att bilda en grupp som blir 8 konstnärer idag som alla håller på och tolka den här biologiska mångfalden. Och den här tolkningen är som vi kallar hela projektet biomosaik. Där vi valde mosaik eftersom mosaik det är en lång cykel, alltså vad ska vi säga, en tar tid att arbeta och växa fram som en konst. Det tar tid. Det känns jättebra att göra någonting så här gammalt. Jag är intresserad av helheten, så att varje enskild sten är inte så viktig. Det är hela ytan där som blir viktig istället. Alltså intrycket av en ganska stor, enfärgad, massiv stenyta som. Alltså jag har ju tänkt så här hela tiden, va? Att jag vill koppla nutid med dåtid. Det är både enkelt att göra, men det är väldigt svårt att bli bra, va? Det är som boxning. Alla kan slåss, men få blir världsmästare. Så att på så sätt så är det ju spännande att se hur man kan utvecklas, hur långt man kan gå i det. Jag tycker om sten och jag har upptäckt mosaik nu att det är väldigt roligt att göra någonting annat. Det är inte så olikt från att måla egentligen. Att använda färger och kompositioner. Och dessutom får man gratis att stenen är vacker. Att det blir textur av sig självt. Man kan jobba med alla material egentligen. Men jag tycker om den här känslan av dels så kan man, det är ju det är som pixlar kan man säga. Man kan ju bygga upp bilder, man kan bygga upp material egentligen, så man till exempel använder sten så är det är fascinerande. Man klyver, man hela tiden så hittar man nya uttryck i bitarna så att säga. Men det är helt klart, det är lustfyllt att hålla på med mosaik. Det är det. Det måste jag säga. Just det här att man vet inte hur det kommer att bli. Det finner jag lustfyllt. Att jag har ingen aning om det blir bra eller inte. Och vad är bra? Det är ett skapande. Och det är hantverksmässigt i arbetet. Och då får man tanketid. Och det är bra. Än att man ska tänka ut något och så ska man göra efter det helt. Nej, här börjar man och så jobbar man med händerna. Och då tror jag tanken går igång. Så jag tänker också i mitt övriga konstnärskap. Jag har redan börjat tänka, men jag kan ju använda den här tekniken till någon liten detalj eller någonting. Så att visst, det ger ringar på vattnet. Det gör det. Växtliknande har jag tänkt. Amöbaliknande lite. Biologiska mångfaldstemat. Jag tänkte på tång som finns i havet till exempel. Alltså olika vindlingar så här. Och bladformer. Allt växt. Eller djur. Amöbor. Ja, jag tycker att det är precis lite samma som jag kanske sa. Det här med att allting hänger ihop. Att liksom djuren och människor, naturen, allting hänger ihop. Och det är lite som mosaik också tycker jag är. Att man lägger den ena biten och sen passar man in nästa bit. Så det är liksom som ett pussel eller som någon sammanhållning av, också av hela mänskligheten eller hela naturen eller vad man ska säga. Det är lite samma idé med mosaik. Så egentligen så passar det ju faktiskt väldigt bra att ha mosaik just i det här projektet. Vad det nu, ja. 22 maj kommer våra skulpturer vara färdig, så ställas ut på botaniska trädgård. Så får vi mera stöd från staten, kommunen, landstigen och företaget. Stöd för att det här projektet går vidare.
Vi tänker på att det här ska gå runt i hela Sverige. Det första kommer vara i Uppland och därefter fortsättningen förhoppningsvis i hela Sverige.